Mais la focus, nous, nous, ce que je regarde, game. William, nu kör vi gun game. Kör vi. Åh nej, jag måste köra makrill i början. Makrillen. Jag har makrill förbi. Vart är du? Ah, jävlar vad du jumpscare eller? Nej! Aj! Gotcha bitch! Du måste ha varit väldigt, väldigt låga dock. Ja, det var jag. Åh jävlar, din mun ser jättefuckig ut. Hela en gubbe ser fuckig ut. Ja, jag såg AFK lite som, men det kanske var... Vad fan? Hur går det för dig? Nu kör jag Ash. Men fan, ska du komma eller? Jag kommer. Jag ser dig. Jag ska väl inte komma till en gunfight om jag inte vill vara med i en gunfight. Det där var inte så snällt. Det där tyckte jag var väldigt, väldigt, väldigt elakt. Väldigt elakt, Peke. Okej, nu borde jag väl kunna döda dig ändå. Jag hade en hitscam mot en fära, då borde du verkligen kunna döda mig. Tänk på att jag har min jetpack laddad med G-fuel. Nå, no, G-fuel är ju Epic Gamer protein. Enda protein. Nej, jag launchar ju upp mig själv i... Nej! It's high. Nej! Jag fick dig! Åh, herregud. Jag tycker fan synd om det att du slösade din ult där dock. Ja, så nu får jag en free kill, eller hur? Nej, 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 nej. Det är väl så det funkar? Nej, tyvärr. Det är absolut inte så det funkar. Du headshotar mig fan där. Ja, men sen healpackade du. Aj, oj oh, jävlar. Fan, vad du flög. Åh, herregud. Jag är lite rädd för det alltså. Är du rädd för mig när du har fått 5 kills? Jag är lite rädd att du ska komma och skrämmas. Okej, vart fan är du? Ska du försöka göra någon sneak attack eller? Ja, det är det jag gör. Jag kommer som en jävla stealth master från Skyrim. Aj, fuck. Aj, fuck. Nej! Nej! Ja, men vad fan! Det var taskigt. Jag hade 5 i liv. Mm. Hallå. Hallå. Nej. Nej, nej, jävla piss. Jag kan inte skjuta, jag kan inte sikta med honom så. Okej, vad Hans? Vadå, det är Sombra som säger in here all along, eller? Jag vet. Jag vet att det är Sombra som säger det. Jag är inte real. Jag är inte helt i alla fall. Det här kommer inte gå bra, alltså. Nej, jag dog. Vad fan, jag behöver vinna. Nej. Ja, nu kommer jag få dig. Gör du inte borde. Det här, då är lite pinsamt. Mm. Flyg då istället. För du kommer inte kunna pricka mig när jag är på marken alltså. Nej, jag vill ju att du ska flyga. Men låt mig döda dig. Ja, vad kul. Det var pinsamt. Jag kommer ihåg att jag kommer legit ihåg att jag var Hans och min en gång i tiden och att jag var bra. Men nu kan jag inte sikta. Jag är Hans och min och Birgit min. Och jag är relativt duktig. Men vad fan, det fläktar. Ja.
Hur ska en Hanzo vid Genji fight gå? Inte bra i svaret. Jag vet ju att när du kör Hanzo och jag kör Genji, så har ju fan, så vinner ju till och med jag, och du har Hanzo main. Och liksom, då tänker jag, hur fan ska jag vinna när jag inte ens är, oh nej, jag ska möta en Hanzo main i en Hanzo fight. Oh nej, jag går. Nej, jävlar. Var du skräms? Men vad helvete, jag kan inte träffa ett skit. Jag träffar inte en enda pil. Nu leder du. Alltså jag på riktigt, jag leder med 5-0. Och nu är jag på Hanzo och förlorar. Vad är det här? Nu. Jag hade min ult där. Okej, nu är jag Senjata. Men du har också menat Senjata förut, va? Jag var Senjata main mycket väl förut, ja. Senjata var förut så var jag, alltså när, liksom, när jag väl inte visste vem jag skulle mina som healer, då menade jag Senjata för att det var kul. Senjata är mer DPS-sigen. Ja, för därför att han är den enda healen som då jag tyckte var rolig. Vad fan! Det var ju skitlåg! Alltså, jag var ju Senjata main förut då. Ja. Jag var lite Senjata main förut. Åh nej, du kör med en väldigt skill-based hero. Absolut inte. Jag var sarkastisk. Junkrat är så lite skill-based en hero kan vara. Det här är spray and pray gubbar liksom. Mer än Bastion nästan. Ja, faktiskt mer än Bastion. Det enda du behöver är bara skjuta in massa jävla bomber i en klunga med folk och få massa kills. Det är så Junkrat fungerar. Tyvärr. Hur fan ska jag, en jävla support, vinna mot en Junkrat i en fight? Så, okej. Okay. Jo, så där. Vad fan är det som håller på i bakgrunden? Det är min fråga. Det är min lillebrorsa som spelar Rec Room, tror jag. Jag väntar ju på dig. Varför tar du sån tid på att komma till fighten hela tiden? Jag kanske inte vill komma till fighten. Du får komma till fighten. Man går alltid till mitten, det är så det här spelet fungerar. Nope, inte om man är som mig. Kom hit. Alltså jag vet att du har placerat en jävla trap någonstans och bara väntar på att jag ska komma. Ja, ah, hej. God morgon. God dag. Vad fan drog du över dit? Ja, är svaret på den frågan. Aj. Fuck. Oh, såg du den där? Den studsade på väggen och på dig. Det där var snyggt. Junkrat mot mig. Två extremt fuckade heroes mot varandra. Undrar hur det här kommer gå. Mig är också väldigt lite skill-based. Ja, jag vet. Inte den här abilityn då. Den måste man ha aim med för att använda. Och det är därför jag inte kan använda den. Ja. Aim assist. Ja, jag skyller på aim assist. Vet du vad? Jag använder inte ens aim assist. Yes! Va? Jag gjorde det! Jag lyckades! Jag tänkte bara blinka fram sådär. Men nu vet jag vad. Det var världens aim assist som jag någonsin har sett mot. Kom då. Då ska jag komma in i fighten när du är Tracer och kommer för lätt bara kunna ta honom. God morgon. Du märkte mig. Ah, jag såg det ganska tydligt där, den lilla bush camper. Ah, fan. Fortnite main. Skyll dig själv när du är Fortnite main. Min nästa hero är just nu Bastion. God morgon. God morgon, va?
De har ärmat mig förut också, så jag lägger det tills om jag kommer till ärmat. Nej! Vad fan är det där? Jag vet inte ens vad som hände. All soldiers are hard to kill. Men det var ju det som hände, det dödade mig just. Varför siktar jag ens på huvudet därför? Och du blev till is. Anna kan man väl inte typ headshot, eller hur? Nej, jag vet. Det är därför jag frågar varför siktar jag ens på huvudet där. Ja. Det är jättedumt. Varför kan man inte headshot med Anna för? Ja, alltså. Nu är det bara... Hon skjuter basically droger på en. Ja. Den första delen, det är liksom typ tre olika damage den gör. Och så, den första delen borde göra dubbel damage i alla fall. Den är headshot. Men kom då. Lugn. Titta på bilder på mina hundar. Du tittar på bilder på dina hundar i en fight! Nej, det är inte en fight. Jag sitter där och väntar på dig. Jag tog på en paus medan jag väntade på respawn. Fan, vilket jag har. Nej! Ditt lilla ass. Din lilla asset. Åh nej, aldrig, aldrig, aldrig. Åh. Yes! Fuck off! Så säger jag. Kom då. Snart är jag Widowmaker. Så om jag får döda dig snabbt här så kanske du har en chans. Då har jag en chans i fan 3,5 minut kvar. Jag trodde det var lite tid kvar. Kom då. Ska det smaka på min orb? Ja, du har ju basically vunnit. Nej, men... Haha, good prank. Åh oh, fan, jag tog fel knapp. Fel knapp, fel knapp. Nej! Ah! Nej! Oh yes! Oh, fy fan vad nära. Att jag missade det där headshotet. Det där var legit läskigt. Vem har du efter mig? Jag Tracer. Ja. Men sen har du Anna. Åh, hej. Åh, fan att jag inte... Du bara föll och jag hörde mig och du bara åh, vilken jävla lit. Ja nej, du träffade mig fan, jag blev fan rädd, jävla propellerplan. Åh oh, nej. Godnatt. God natt. Nej. Nej, det blev till is. Nej! Dunch! Fan, den avbröt. Den försvann helt. Vad sad. Eller förlåt, jag menar... Vad sans! Sans from Undertalen. God morgon. Fan. Det är mig fan pissed alltså. Nej! Nej, jag fick inte dö! Ja då, jag fick killen för det där. På något sätt, hur fan fick du ens killen där? Jag fattar inte det. Vill du se när jag wreakar havoc på dig här? Vi ska fan shredda dig alltså. Varför gjorde jag en sådär? Oh, can't touch me. Nej, jag vet, tyvärr. Oh, oh, oh. Nej, men det... Nej, det... Du blinkar ner! Du blinkar ner! Skyll dig själv. Om du ska vara så kaxig. Du kan inte vinna över mig. Ja. Försök att vinna, William. Det var inte så du som dödade mig där. Aj, fan. Aj, fan. That's
Jag hade precis min meteor strike och... It's time. Victory! Time for gang bests. Mm. Du blev play. Ja. Va? Det fan blev jag play? Det här, det är din fist. Jag drar ut! Jävla bästa killen på hela matchen.